heter Ebba. Jag pluggar till läkare. Vad PBL är för mig är ett sätt att lära som är väldigt individuellt. Man skapar sig själv tid genom att lära sig hur man lär sig bäst. Och det är något som PBL möjliggör. Nyttan att behöva tänka och resonera kring sitt arbete för det livslånga lärandet är stor. Det är essensen i vad jag kommer göra sen. Jag kommer alltid behöva att värdera mitt arbete. Bedömning och återkoppling är en stor del för mig av PBL. Det är kvittot på att ditt sätt att lära är tillräckligt bra och att du har faktiskt lärt dig det du ska. Så det är ett verktyg för mig som student att veta att jag har lärt mig det jag ska. Jag har jobbat med återkoppling i basgrupper. Då vi i slutet av sessionen har gått igenom vad som har varit bra och vad som kan bli bättre till nästa gång. Och sen ute på klinikerna så har vi medsittning, eller sit-in som det också kallas. Och där får man sitta i patientsamtal och därefter får återkoppling direkt från läkaren som är med och observerar. Det hjälper genom att jag får en insikt i vad jag behöver lägga lite mindre krut på och vad jag kanske måste anstränga mig lite mer för att lära mig. Och få en helhet i hur jag är just nu och vart jag är på väg i min utveckling. Det är med ett kvitto, men det är med också en pekpinne hur jag ska jobba framöver. Till en början att få ofta återkoppling var lite skumt. Det är inget man är van vid från grundskolan eller gymnasiet eller andra sammanhang överhuvudtaget. Och så kommer man hit och inser att wow, jag måste verkligen tänka på mina framsteg och hur jag utvecklas. Så det var lite konstigt till en början. Men man lärde sig och insåg snabbt att wow, nu förstår jag ju verkligen vad jag gör. Och att det finns saker som jag har att jobba på mer än andra och man kunde prioritera lite vad man behöver satsa på. Så det hjälpte ju en extremt mycket och det är jag väldigt glad för att man har fått med sig. Att ge återkoppling till andra är svårt. Det är ett tillfälle för dig att bidra med dina observationer och man vill förmedla det på ett så bra sätt som möjligt för att det inte ska tolkas som hård kritik och bara för att man är taskig utan att det ska ge någonting. Så att man har fått tänka på hur man presenterar sin feedback. Att studenterna får en konstruktiv återkoppling eller feedback kring vad de har presterat eller var de befinner sig i olika moment för att de ska kunna göra bättre ifrån sig och nå ett bra resultat såklart. Men det är viktigt att man får återkoppling för att man ska kunna liksom hitta rätt väg att gå och för att nå resultat för utbildningen men också egentligen för sin kommande yrkesprofession. För det viktiga är inte bara att man blir godkänd på en tentamen. Det är jätteviktigt, det poängterar vi gärna gång på gång. Livslångt lärande. Som läkare så tror jag att jag kommer ha extremt stor nytta av att ha pluggat enligt PBL. Jag kommer kunna vara duktigare på att söka information, lära mig om sjukdomar och lära mig om patienterna.
och hur jag ska behandla dem bäst. Lära mig hur jag ska få in den nya informationen och den nya vetenskapen på ett sätt så att jag förstår den och så att jag kan tillämpa den för att utöva medicin i framtiden. En väldigt viktig del under utbildningen är det här att både ge och få återkoppling, som den sjunde och sista principen fokuserar på. Och precis som Ebba är inne på så spelar det stor roll inte bara för ditt lärande här och nu under utbildningen utan även i arbetslivet när du jobbar som till exempel sjuksköterska eller biomedicinsk analytiker för att säkerställa att ditt arbete håller hög kvalitet. Här pratar vi gärna om två olika former av återkoppling. Den första kallar vi formativ och den ger vi under kursens gång som stöd för att tidigt i processen veta vad som behöver utvecklas för att nå målen. Den andra kallar vi summativ och den ges när en uppgift, examination eller kurs är slut. Den syftar framförallt till att sammanfatta uppgiften och hur den har bedömts. Båda formerna av återkoppling fungerar stödjande och guidande.